Och välkommen till en helt ny video. I den här videon kör vi med Smice aka Otto. Hans kanal finns länkad i beskrivningen. Han kommer också spela in en video när vi kör. Och vi kommer köra Floris Lava, ni vet den här challengen. Floris Lava. Så att jag tänker vi hoppar rakt in i matchen. Ska vi köra Dusty? Eller sätta Factories. Vi kör Factories, ja exakt. Ja. Okej, let's go. Ja, nu hoppar vi på en vinst där gamet alltså. Ja. Att hoppa alla olika hus. Hej, jag tror det. Tror den här killen också har ett hus. Jag måste bara ha några vapen. Okej, okay, jag har två launchpads nu. Let's go. Jag bara en pistol. Så vapen. Oh, här har vi mycket med. Se till om han kommer mot dig. Jag tror han pushar mig. Eller han byggde det andra huset bredvid mig. Okej. Det var en SMG. Finns ingen annan loot i det här huset. Jag slår upp just här. Han är där. Det är två stycken där, två stycken där, två stycken där. Okej. Leo, jag kommer till dig. Ja, jag ser dem. Oh my god, skojar du? Jag bara en burst SMG. Det där var det sjukaste. Det är en annan rätta huset. Fick en. Han har glädje reblow. Gött. Hoppa en big chain, nu kommer den direkt. Oh my god, vi måste ha mats. Vi går upp och pushar dem, vi går upp och pushar dem. Han är på mig. Han är låg, jag fick han. Oh. Är det bara? Nice, bra liv. Men jag är jättelåg. Har du någon HP? Jag har big chain och shark splash. Kom, ta den här biggen, ta den här biggen. Vad med? Hallå, det här märket, det här märket. Du måste ta det snabbt, förstår du, men vad heter det? Den lyfter ju här rätt snabbt. Eller tidigt. Ja. Så, ta det där direkt. Jag får en massa med så länge. Hoppas inte för jag chockar, just där jag står. Blir du av där jag står just nu då? Jag kör. Snälla. En sekund kvar. Nej, men det kommer först i retail för mig. Okej, bra. Så vi kan hålla koll lite på det. Ja. Att jag drar till den här skogen. Hallå, följ med, följ med. Vi har en skog jämt oss, det finns jättemycket. Ja, har du något så du kan klara dig alltså i luften och sånt, eller? Nej. Jo, jag har launchpad. Okej, bra. Jag har shockwave och gliders. Ja, jag tar minis istället för bandage, tror jag. Du har inte ens börjat lyfta i retail. Men vi hugger de här träden snabbt, så vi måste ha mat. Ja. Du har inte börjat lyfta i retail än. Nu börjar lyfta i retail. Ja, jag kommer pusha dem här. Vill du följa? Ja, visst. Försök. Ja, okej. Okay. En är laserad, en är cracked, en är helt... Han är helt kritvit, alltså. Snyggt. Ta looten snabbt, för nu lyfter den. Ja, ah, den är här nu. Åh, oh, shit. Åh, oh, nej. Jag dödade mig själv nästan. Jag dricker den här slurpen bara för att. Ja. Jag tar upp minis. Kom. Oh, är det mer shockwave så här, eller? Hinner jag ta med, nice. Tror du? Ja. Ah, ja, det gör du. Nej. Yes. Bra. Du har fyra kills. Yes.
Nice, jag har två, så vi har sex tillsammans. Jag tar upp granaten här. Ja. Jag har Shark Splash. Jag har fyra shockwaves också. Mm, jag har fire cam. Glider redeploy. Ja, jag har ingen glider redeploy. Vart skjuter de ifrån? Ja, på berget. Han är vit där. Ja, det är där också. Skjut ner, där. Ha det bra. Okej, han laggar ju lite. Bakom. Där. Akta lavan. Åh, oh, just det, lavan. Åh, hans teammate. Vi måste dra. Jag har Larsbad. De har Larsa. Varför var Larsen? Den är nere i lavan. Den är nere i lavan nu. Vad i hela tog han vägen? Under oss. Åh, nej. Jag skjuter. Har du launchpad? Ja, jag har. Tror vi bara använda den. Leo. Ja, här. Kom. Var ska vi? In mot zonen, här. Här. Jag ser. Jag tror de kommer skjuta mot oss, kanske. Jag har shark splash. Kom. Här, Leo, backa. Okej, bra. Jag tror inte de har sett oss än. Jag har en bättre Porta Fort. Oh, redeploy här! Yes, den där är viktig. Jag har upp den där nadesen. Ja, är de kvar här, tror du? De borde vara kvar. Ja, de har ju heighten, alltså jag vet inte varför de inte skulle varit där. Ja. Knockan. Perfekt. Är den andra här, eller? Försök finisha så vi får hålla ut den bara. Ja. Jag har fullt meds nu. Hallå, det ligger en massa sten. Det ligger en massa sten här om du tar. Jag har max. Och trä. Mm, jag har max av allt. Förutom, jag har lite sten kvar, men typ. Vänta, jag tar ösigt där. Nej, jag vänta. Ska jag ta bolt eller grenades? Bolten är nades. För nades är bra när man kan spränga sönder baser, men bolt är ändå bra. Bolt tror jag är bättre om jag ska vara det. Men där ligger det nades här. Du, ska vi launcha dit på han? Eller, vi launchar bara mot zonen. Eller, vi väntar en sista sekund, ska vi landa på någon annans byggnad kanske. Fast tänk på att den stiger hela tiden också, så då kommer vi den förmodligen vart den där basen. Vänta, den lyfter ju nu. Japp, jag har en launchpad så vi kan chilla. Har du Port Fort? Ja. Du har det? Nej, men säga Rift to go menar jag. Nej, det har jag inte. Okej, det har inte. Så annars kan vi ta det nu. Och så kan vi använda någonting. Så här manat också. Jag har inga heals nu dock. Jag har minis det. Bara. Ja, jag tar de här minisen också tror jag. Det är länge märket eller... Oh, det där är kört. Bandage, jag tar bandagen här. För vi kommer ju ta 10 bandage. Men vi måste börja, jag tror vi måste dra nu snart alltså. Seriöst. Eller så bygger vi bara. Okej, jag vill landa på någon annans byggnad. Vi bygger. Nej, det är inte värt. Det är inte värt. Ifall vi landar på någon annans byggnad. Vi har redeploy också. Ja. Okej, vi kan landa på den där framme. I så fall. Japp. Bygg upp lite grann så vi kan redeploya typ. Ifall vi blir nedskjutna. Han försöker spriffa oss. Okej, nu kan vi hoppa mot honom. Jag knockar han. Okej, bra. Nej, jag vill få en slut snabbt. Nej, jag hinner inte. Fisk. Eller kanske. Kan vi få en slut? Jag ska vinna. Shag, splash. Kasta shag. Yes. Det där var onödigt också, jag vet inte varför. Bara bygga upp. Ja, vi kan bygga jättehögt, just ja. Ja. Vi har redeploy nu också. Vi har 9 kills också. Ja, jag har, vad heter det, launchpad också tillsammans. Jag försöker skjuta ner folk på vägen också. Om du bara bygger upp, ja. Så går jag för att skjuta sönder. Mm. Ser du någon då? Nej. Vänta, jag sätter min settings på Epic så jag ser det på lite längre. Ja, nu ser jag på lite längre. Där är någon där borta. Sen är det folk. Vänta, kuben är ju i zonen. Oh my god, de som är där har ju övertagit. Oj. Alla bygg bara rakt nu. Okej. Okay. Åh! Oh! Ja, jag vet. Jag ser precis här. Så det inte blir max. Okej, ska du ta över lite så du får, så jag kan få upp mätsen sen? Här, du kan få här. Okej. Tar det annars. Tack. Du fick 600 där så kan du bygga. Ja. Yeah. Det är folk där nere.
Där. Jag ser. En stor bas. Men jag försöker skjuta ner folk, det är bättre. Oh, vänta, det är någon som byggt högt där. Fast de är okej, de är redan någon natt. De bygger in nu. Hej då. De tar damage. Sprayar bara dem. Stormen nu. Okej, skynda. Den är snabbare. Är den? Japp. Åh, oh, nej. 200 IQ. Glider replay, let's go. Bygg in soon, va? Vet du vad? Det går för den. Jag är inne. Ja. Hoppas jag får launch på det här. Ja. Fick du? Nej, det verkar inte som det. Okej. Okay. Nej. Lasren. Oh, wow, det är folk som... De sprider sig med minigun. Minigun är taggat 60. De är kvar, de är taggade båda. De måste pusha upp mot oss. De kommer vara tvungna att pusha. Vart är de ens? Där. Vi kan inte skjuta dem, de är i... Ja, de rifter. Skjut dem. Ja, dyker de mot oss? Nej. Är den taggad mycket? Hallå, fuck, jättetajt där! Skjut ner, där! Det skjuter. Mitten där. Ja, nu breakar det. Oh, wow, de lasrar mig. Nej, det är inte min. Akta från höger, de har boxat in sådär. Ja, jag vet, jag ska göra. Hade du minis eller bygg? Mini. Jag har inga A-ramo kvar, jag har slut A-ramo. Kom, jag har 300. Okej. Okay. Jag flyttar. Vill du ha mini? Ja. Här, okej. Okay. Och de sprayar mig, åh nej. Nej, de dödar mig, fan! Hallå, försök bara överleva. Okej. Okay. Ah, shit. Alltså, oh my god. Ta mini. Bra. Ja. Det är knockad under mig. Okej, nu kommer lavan. Akta vänster. Hitta. Oh. Jag tar zon också, du är inte ens i zonen. Ja, bygg upp, försök bygga upp och sen går rift. Oh. Okej, ja, det är bra, landa där. Hallå, kan du ta min loot? Jag vet inte vart den var. Åh, nej. Bra, pappa mini. Folk landar säkert på lavan där, var med. Folk landar i lavan tror jag. Nedanför, höger. Där, om du kollar ut höger. Ut över på lavan. Okej, nej, det är inga dörren. För där kan du ju skjuta, om de landar där direkt så kan du bara skjuta och ställa massa damage. Alla är typ längst ner, och det här är jättebra för mig. Det är en väster om dig. Okej, jag går upp lite. Åh nej. Okej, jag har redeploy ändå. Ta mini. Ja, jag ska. Ta bara en. Mm. För du kommer ta damage mer. Kan du försöka, nej det går inte. Pika inte. Det är bara du och tre kvar, så pika inte. Spela safe. Okej. Okay. Det låter som att någon bygger. Ja, han är under dig. Ja, oh, wow. Ej, hallå, sum. Ja, vad bra. Bra tänkt. Ja. Hallå, vänta, de är under dig. Det är en VN. Det är en VN. Bra. Jag har massa mats. Ja, bra. Han saboterar för sig själv just nu. Kan du bara försöka typ pika lite bakåt och försöka skjuta ner han? Ja.
Försök skjuta ner han. Oh. Där ja. Let's go. Där har vi vinsten. Florislava, let's go. Hur många kills? Jag ser inte mina kills. Nej, inte heller. Vänta lite. Jag tror jag fick många. Och jag vet inte. Nej, jag kan inte se mina kills. Ja. Var det typ 14 kanske? Ja, du fick 4 kills i alla fall. Ja, jag tror du fick 10 eller något. Okay, eller kan man gå in här och kolla? Ja, du... Gillade ni den här videon? Glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.